I V65-3 så startar de med 6 Dads Launcher och tränaren Bertil Rasmi, du är en rutinerad räv. Ja, jag har varit med några år. Är det 44 år sedan du plockade ut din tränarlicens? Ja, jag tror det var 67 eller om det var 68, jag är inte riktigt haj på det. Men jag har för mig att det var 23 år när jag fick licensen. Vad är det som har gjort det så kul att träna häst under en sån lång period? Ja, det är ett sätt att leva alltså. Man har alltid tyckt om hästaren och började ju med det redan när jag var 13 år när jag fick prya genom skolan hos Gösta Nordin. Och sen dess har jag hållit på med det här. Och under dina 44 år, vilken är den bästa hästen du har haft? Det är nog Record Launcher. Nu håller du på lite med Dads Launcher. En häst som har varit hos flera proffstränare men du har tagit hem den. Ja, ja, flera proffstränare. Roger Wahlman hade honom tills han gick sönder då. Sen har jag haft honom som konvalescent och vi har även plockat ut några föl efter honom också. Men han har haft en efterhängsen gaffelbandsskada då som det har tagit. Så han har fått god tid på sig att läka ut. Va? Så att, nu prövar vi i alla fall. Och idag kör Lasse Wester. Det är ju också en gammal räv. Hur kommer det sig att ni känner varandra? Ja, han jobbade hos mig i vad kan det ha varit? Närmare 10 år. Och med inriktning på att han skulle köra i första hand. Och han är en väldigt duktig kusk. Så att, senast han startade och såg ut som en galopper av friskhet in på upploppet. Vad sa kusken Marcus Savin? Ja, han sa att han hade mycket i tömmarna på honom då. Vi fick lite segervittring då. Så att när han drog tussarna där så rumplade han till lite och slog ihop. Så att det var ju surt för tredje priset var redan klart. Han är alltså betydligt bättre än raden? Ja, det är han. Han har tränat bra länge alltså så att vi får se. Men att han är ju tufft inne på pengar idag va? Så att han får köra lite försiktigt, hitta ner i banan och köra till slut så får vi se vad det blir. Stort lycka till. Tack så mycket.